Är du föranmäld? Ja, föranmäld. Då är man här, eller? Ska du kolla, du letar upp dig där, så lägger du din lapp här borta. Kan jag? Ja, jag väldigt chipliga ser jag. Precis. Vad du går efter. Ska man leta upp sin egen lapp? Ja, det kan vi göra. Eller så kan jag säga 271 vill jag ha. 271 och 277. Tack så mycket. Och där. Ryggvalle? Det är väl runt timmen nu. Och kanske till munda.